God morgon allihopa och välkommen tillbaka till en helt ny vlogg på Mi Kanali. Idag är det inte en vanlig vlogg. Jag vet inte vad jag säger riktigt nu. Skitsamma, det är ingen vanlig vlogg, det är en what I eat in a day. Vad jag äter på en dag, alltså, kort sagt. Det blir väldigt likt vad jag äter på en dag, kan jag säga, för att jag studerar ju till lärare på distans nu på grund av corona. Yeah. Men jag är faktiskt klar till sommaren. Applaud for me. 4 years of studying. I alla fall, det är fredag idag och jag tänkte visa er ungefär på alltså vad jag äter på en dag. Som sagt, det blir lite olika. Jag äter inte samma varje dag såklart, men det blir väldigt likt som sagt nu när jag pluggar. Men vi börjar helt enkelt med, det börjar med varje morgon när jag vaknar. Och det är ju då kaffet. Så nu har vi kaffet fixat och klart. Jag har gjort lite hudvårdsrutin, eller lite ansiktsvatten och lite dagkräm. Så mycket för hudvårdsrutin. Nej, men det kändes bra. Och jag ska nu fixa min standardfrukost. Och då ska jag ha lite lättfil och lite Oatly Eye Coffee. Ja, det var väl det. Så jag har först fil, sen brukar jag faktiskt ha i en halv banan, beroende lite på hur stor den är. Jag tycker inte om när det blir för mycket, så att en halv brukar räcka. Sen kommer min smaksättning, kanel. Helst mycket kanel. Det var den slut, då får vi upp en ny. Och sedan granola, äpple, mandel och kanel. Där har vi min everyday breakfast. Except for the weekends. Brukar det bli lite mackor och lite äggröra och allt sånt där. Men det har man inte tid med i veckorna, va? Just det, den andra delen banan lägger jag nu in i kylskåpet. För den kommer jag att äta upp senare idag. Ja, här har vi en min standardfrukost. Så nu ska jag sätta på någonting bra på YouTube, typ Sandra Lindahl, och sitta här och käka min frukost. Så, nu har jag käkat upp min frukost för länge sedan. Jag har suttit här och bara kollat lite kläder, kollat YouTube och ja, chillat egentligen. Och jag tänkte faktiskt att jag ska fixa i ordning mig lite och sen ska jag sätta mig borta vid vårt bord där för att fortsätta plugga. Och jag tänker att jag brukar sitta här liksom, men jag känner för min rygg att jag måste nog vara lite snäll mot den och sätta mig i bordet ett tag. Men jag ska i alla fall fixa mig, så ses vi efter det helt enkelt. Just det, jag glömde säga. Jag ska faktiskt ta fram kyckling till lunchen sen. Så, nu ska det stå här och tina. Så har jag det färdigt till lunch. Nu ska jag gå och sminka mig. Thank you.
Hörni, klockan är 10:15 och jag har fixat klart mig och jag har faktiskt skickat en grattishälsning till min bästa kompis som bor 2 timmar härifrån, som fyller 25 idag, så jag kände bara jag måste skicka typ blommor. Så jag gick faktiskt in och beställde en blombukett till henne. Gud. Så det ska komma fram till henne idag. Så jag hoppas att hon blir glad för det. Nu är ju då klockan som sagt 10:11. Och nu ska jag sätta mig och plugga och eller läsa. Och då känner jag att då behöver jag lite energi. Och då öppnar vi vårt lilla kylskåp här. Och för den här videon är faktiskt i samarbete med Proteinbolaget och GAM. Deras egna märke. Och alltså, jag har gjort ett samarbete med dem tidigare. Så att jag har testat deras saker innan. Och det här är så nice. För de har den här drycken, visade jag sist. Som är lemon lime. Så himla onödigt att stå med kylskåpet öppet, känner jag. Men jag tänker att jag ska ta ut dem här och visa er. Okej, här har vi 3 smaker som jag har fått hem med påskmust i fokus. För det här är en helt ny smak som alltså smakar påskmust. Och ja, den här är öppnad för jag har druckit, men inte druckit upp hela. Jag ska vara helt ärlig och säga att jag är en människa som inte dricker särskilt mycket energidryck. Men jag tycker att det kan vara gott ibland och speciellt om man behöver lite extra energi. Men då kan jag inte dricka en hel. För då blir jag typ ha, och jag gillar inte att bli det. Så att jag tänker att jag ska ta en energidryck nu. Jag tänker att jag ska köpa påskmust för det är ju snart påsk. Och så tänker jag, alltså här har vi vårt lilla GAM stash som vi kan fylla på. Så att jag tänker även, alltså det här är inte med en del av samarbetet, men efter mitt samarbete med GAM så beställde jag och Ronny faktiskt hem några extra sådana här protein bars. Nu är de snart slut. Även de här gillar jag att ta lite av. Så den här är redan öppnad. Så jag tänker att jag ska ta lite av den också. Det blir ett litet mellanmål nu. Som sagt klockan 11 innan lunch. Det kan variera lite med mellanmål och sådär. Jag brukar också ta typ riskakor. Så jag tänker att jag ställer fram de här också. Ifall jag blir lite extra hungrig. I alla fall så ska jag skära upp min protein bar, för jag tycker det är så gott att ha små bitar. Det känns som att man sitter och äter godis. Och de här är så goda. Som sagt, de är inte part av det samarbete, men jag känner att jag verkligen vill visa dem också. För protein bars äter jag i stort sett varje dag. Det är så bra mellanmål, ärligt talat. Så att nu ska jag bara fixa ordning där. Och sen så går vi och sätter oss och pluggar. Alltså hur gott ser inte detta ut? Ser ni på detta? Alltså de här bitarna är ju helt fantastiska. Och så tar vi även lite riskakor på så där också. Så har vi lite snack time here. All right. Nu ska jag smaka den här igen. Jag tog en ny faktiskt, för den andra kände jag hade stått i kylskåpet ett par dagar, så jag kände bara nej. Jag tar en ny. Lyxa till det lite så här på fredags eftermiddagen, förmiddagen menar jag. Så att first impression igen med er. Men jag är precis borta tänderna dock. Jag borde nog ta typ lite riskaka först. Så man får bort tandkrämsmaken. Så det där är vegan. Det finns koffein. Det är zero sugar och ja, det är väl det. Det smakar påskmust. Den är faktiskt god. Den smakar påskmust. Men samtidigt lite alltså sur påskmust. Alltså jag vet inte hur jag ska förklara det utan att det ska låta äckligt liksom. Fräsch påskmust då, kanske man kan säga. Och lite protein bara på det. Jag har en rabattkod till er, vilket är Amanda R25. Amanda R25. Som ger er 25% rabatt på allt från GAM Nutrition. Och jag kommer visa er mer senare. Det här är bara mitt första snack. Alltså det sjukaste av allt. Min rabattkod gäller även på redan rabatterade priser. Hur sjukt? Så nu har jag läst klart
ett helt arbete, läst klart ett helt arbete och ja, men man skriver ju sina tankar under tiden och liksom sådär, så att det tog ju typ en timme kanske. Men jag har fortfarande ett arbete kvar att läsa, men det är inte, jag behöver inte gå in lika djupt på det. Inte intressant för er kanske. Men det är väldigt fint väder ute. Så att jag tänker väl typ att jag ska ta mig ut på en promenad nu innan det är dags för lunch. Okej, så innan jag går ut så måste jag verkligen visa er min just nu materiella lycka. Vilket är helt knäppt. Men alltså det här, den här outfiten som jag har på mig nu. Jag känner mig så sjukt, sjukt snygg. Bara kolla på detta. Alltså de här jeansen, de sitter så bra. Så bra. Och de är ju från Shein. Det är de jag har visat upp i en tidigare Shein-haul. Och alltså jag har typ aldrig haft skönare jeans. Alltså de sitter så skönt, de är så snygga, de är perfekt längd. Och jag är 1,63 för er som inte vet. Så jag är ju inte så lång. Så att de är verkligen helt perfekta. Och alltså kolla med de här nya skorna till. Alltså mina nya Nike-skor. Jag dör. Kolla vad snygga de är. Och de passar perfekt till den outfit. Och den här toppen är från Gina Tricot. Också, alltså det är typ en av mina favorit, nya favorittoppar. Jag kan verkligen justera det här som man vill. Men alltså jag kan inte ha på mig det här nu när jag går ut. För att det är fortfarande inte riktigt läge för att gå ut i skogen med ett par sådana här skor. Det är väl aldrig det egentligen. Och ett par sådana här snygga jeans. Så att jag ska svira om till träningsoutfit istället. Let's go! Jag tänkte jag skulle försöka få med mig lite skräp ner också och slänga. För vi har en återvinningscentral här nära. Så kan jag lika gärna passa på. Let's go! Alltså så himla sjukt det här. Jag fattar liksom inte riktigt vad det här är i vattnet. Ni ser, det har blivit lite orange. Jag såg att Rebecca, om ni vet vem det är, la upp på Instagram. Eller jag tror det var typ Instagram. Att hon var här också och såg det här. Är det någon som vet vad det är? Det ser rätt skumt ut faktiskt. Lite sagolikt. Samtidigt lite äckligt. Okej, hemma igen efter en lång härlig promenad. Jag var ute och gick 5 km till cirka 50 minuter. Perfekt. Så nu är klockan 12:20 och det är dags för lunch. Jag känner verkligen att jag börjar bli hungrig nu. Så då har vi ju kycklingen som jag tog fram från innan. Jag tänkte att jag ska göra en kycklingsallad. Kycklingsallad med halloumi. Det är någonting som jag äter flera gånger i veckan faktiskt, om jag ska vara ärlig. Så vi slänger oss väl in i kylskåpet ännu en gång. Vi ska ha halloumi. Vi ska ha sallad. En tomat. Och lite gurka. Ja. Så har jag slängt upp salladen. Och bara för att jag inte ska behöva byta massa knivar och sånt här, så brukar jag börja med halloumi. Och livets krydda, vitlökssalt. Och så är allt räddat. Och så gör jag då samma sak. Hackar upp kycklingen, i med det i stekpannan. Lite salt och peppar. Och så är jag på allt på min fräscha sallad. Just det, det är så viktigt att ha lite inlagd smörgåsgurka också. All right, nu ska jag sätta mig och käka den här lunchen. Innan min kamera dör dock, så tänkte jag visa er att
också en sak som jag har fått hem från GAM, som är multivitamin, en daily supplement, alltså massa olika vitaminer. Jag vet inte hur den här har påverkat mig än, men jag har börjat med den sen jag fick hem dem. Så att jag brukar ta en sån här kapsel till min lunch faktiskt. Jag brukar komma på det vid lunch, så jag har bara blivit en sån grej att jag börjar ta den. Så att det ska väl göra så att man blir lite piggare och får lite bättre balans i kroppen helt enkelt. Så himla bra grej. 100 kapslar också inte, alltså det var verkligen inget farligt pris på de här heller. Så den här gäller även på min rabattkod på. Cheers på det. Nu så, kampa som lunch. Och jag vet inte hur länge min kamera kommer hålla, men för jag kommer behöva ladda batteriet snart. Men vi får väl se. Den stängs av. När den stängs av. Alltså ser ni hur mycket mat det är ändå? Men nyttigt. Jag vet inte om jag kommer orka, men förhoppningsvis. Jag är väldigt hungrig nu. Så nu ska jag sätta på något roligt på tv. Sitta här och chilla. Och om det stängs av så ses vi helt enkelt i eftermiddag. När det är dags för möjligt. Kan inte ni kommentera? Vad är den favoriträtta? Jag är så taggad på kvällen. Jag tror vi ska äta take out nämligen. Men det återstår att se. Hörrni, det är dags för mig att slänga ihop en smoothie med mig. För nu ska jag ha ett mellis. Klockan är 4:08. Jag ska åka vid 4. Och innan en minut senare. För jag ska vara på Zumba. Så jag har slängt på mig mina träningstights, nya träningstights från Reload. Jag tänker att jag kan visa er dem sen. Jag hinner inte nu. Men här har vi en produkt som jag fick hem i förra samarbetet med GAM. Och det är en med proteinpulver helt enkelt. Och då är det cookies and cream. Väldigt god. Så då ska jag slänga ihop en liten smoothie. Och då tar jag faktiskt bananen från i morse. För då får jag i mig ännu lite mera saker. Jag blir lite mättare. Jag är i kylskåpet nu. Ni får inte se det. För jag hinner inte visa er. Men jag slänger i bananen. Som är kvar. From this morning. Så. Och sedan ska vi ha i en skopa proteinpulver. Och så slänger vi på lite. Vi tar faktiskt den andra havregröten. För det här är min iced coffee. Jag har även en sån här havredryck. Då drar vi på. Typ så. Och så kör vi helt enkelt. Sen har de ju såklart såna här shakers. Så att jag ska bara blanda lite till, tror jag. Och så kör vi i den här i. Alltså det här är så gott. Shaken. Ändå bra kurs med min känsla, för vet ni vad? Det står att det ska vara en sån här skopa pulver och sen tre deciliter av vatten eller mjölk eller sånt. Och jag lyckas typ alltid få ihop det. Det ser lite ut, men det är ju ändå en hel del här i nu. Good enough for me at least. Och sen har vi även fått den här vattenflaskan av GAM. Man kan väl även slänga i så här shakes och ja, kanske inte en shake. Jo, en shake, för den blir ju inte riktigt så tjock som en smoothie blir kanske. Men den här tänkte jag att jag ska inviga idag på träningen. För jag behöver vatten. Lots of water. Och så just det, jag slänger även i någon isbit i min shake också. Så att den blir lite kallare. För att det har en tendens att typ bli lite varmt när man har. Alltså förlåt, jag är så stressad. Så. Där man har pulver och sånt där. Även om boken är kall. Så, nu ska jag ta loss er. Och så ses vi igen när jag sitter i bilen. Så, nu är jag i bilen. Klockan är, ska se exakt, i någon minut över 4. Jag tror att jag ska hinna ändå. Man har ju så här viss tid. 4:01. Men jag tänkte bara ska provsmaka det här innan vi drar. Jag hade kunnat hälla i lite mer mjölk. Eller mjölk får man inte kalla det. Havredryck. Så på med podcast. Och så drar vi.
dagen till ära. Om jag får. Men jag fastnar i systemet. Det får gå som det går. Eller ja, snart. Jag går typ från bilen nu. Så gött med ett zumbapass innan kvällen. Eller så här på fredag eftermiddagen. Nu ska jag hem till my love. Och se vad han säger. Vad han är sugen på att köra ikväll. Hej älskling. Hej älskling. Var det bra? Ja, hur då? Ja. Mm. Ah, vad kall det var. Jävlar. Mm. Vad fin du är. Detsamma. Vad är du sugen på att äta ikväll? Mm. Vet du inte riktigt vad är du sugen på att äta? Men jag kan väl göra så att jag återkommer. Nej, men vi hörs när... när vi har bestämt oss att vi ska äta. Okej, så nu ska tändas lite ljus. Och vi har varit och köpt mat. Och detta är vad det blev. En chicken biryani. Det blev lite indisk mat. Och här har Ronny köpt tandoori chicken. Och sen har vi även naanbröd till här. One regular. And one with garlic. Vi äter en hel del indisk mat faktiskt. Men vi har aldrig testat garlicbrödet från det. Och sen efter så blir det såklart lite godis. Jag har köpt lite choklad. Kanske lite skruvar. Sen har vi lite chips och sånt där. Men det tar vi sen. Så här sitter vi. Oj vad snea. Det är kameran som är snea. Oh day, oh day, oh day. Är det bättre va? Jag har faktiskt aldrig testat tandoori chicken, eller vad säger jag, chicken biryani på bara hos Ronnys pappa och med familj. Och det är ju jättegott, men det blir väldigt spännande att se hur de smakar på indisk restaurang. Ronny bjuder! Mm. Varsågod, hoppas det ska smaka. Den där var jättegod. Japp. Och Ronny ska testa en Gam Energy Pear. Yes. Spännande. Ja, det är så himla avsjuk på vad jag ska. Jag ska också ha det. Vart har bröden varit? I min stomach. Sitt. Ska vi börja med garlic eller? Jag ser inget illa på dem. Luktar någon garlic? Är båda garlic? Är det ingen garlic? Den här är garlic. Den här är också garlic. Båda garlic då? Nej, här är garlic ser du. Ja, men det är väl här med. Nej, det är nog bara att den har legat emot. Ser du? Det här är garlic bites. Mm. Vilken ska vi ta först? Vi kan ta garlic först. Okej, upp till bevis om denna dels garlic bread är gott. Och jävlar vad starkt det blev då. Inte riktigt vad jag tänkte med garlic bread. Det är typ samma som man köper. Vad är det? Mm. Nu blir det bäst i test. Så nu har vi käkat och satt oss och ska kolla på en film. Det blir, vad heter den? Saving Private Ryan. När är den ifrån då? När den är gjord? Mm. 2000 typ kanske.
kanske. Jag vet inte. Ja, det är länge sedan i alla fall. Ja, ganska. Och sen så har vi dukat upp med lite lösgodis. Lite choklad och sånt. Och så lite chips. Jag tog det som fanns kvar först av dillchipsen. Vi har lite mer sen. De var goda. Dill, ja. Japp. Och eller innan jag avslutar så vill jag bara påminna om min rabattkod på proteinbolaget och deras egna märke GAM. Skärpning nu. Och det är Amanda R25 som ger 25% rabatt på allting. Även när det är nedsatta priser på just GAM då. Och älskling, vad tyckte du om den där? Den var god. Ronny provade ju denna. Pear. Jag har inte heller smakat den innan. Och resultatet var att den smakade lite som... Lite peeling. Mm. Så den var faktiskt god. Ja. Så tack snälla för att ni har kollat idag. Glöm inte att prenumerera. Mer. Oh well.